Där är inte så många bra kvar mera.
Jo visst, nej, okej. Okay. Jag var så här macho, vad valde du nu då? James Bond. Vilken av dem? Jag tycker om Pierce, för han är ganska fin. Så. Roger är trevlig. Roger Moore. Kalle Anka. Jag väntar mig att någon ska ta den nu faktiskt. Och varför i hela fridens namn? Inga vet jag. Nej, det är då. Du tror så, ja. Ja. Jag hade nästan bara flickor kvar, så att det har varit så snål på flickorna här ikväll, så att så det där var. Ja, men välj nu en åt mig också. Nej. Alltså, är ni riktigt duktiga så kanske ni till och med väljer den som jag vill ha. Yes! Det var den! Madonna! Här är yes, så bra. Hej! Jag fick en sån här liten sån här vinky-vinky här tidigare att jag skulle måste fråga att hur länge har ni varit ihop? Hur länge har ni spelat tillsammans? Så nu försöker jag vara rolig där igen, men ja. Sen igår? Nej men, jaha, varför det? Tja. Ni kom inte på det, men kan ni ha spelat sen igår? Man måste ju anmäla sig för liksom en vecka sen. Ja, men det behöver man inte spela. Vi bytte lite. Det var en av meningen att vi skulle komma med det här bandet. Ja, just det. Okej. Okay. Vilket band var det meningen att ni skulle komma med då? Pelamir? Nå, samma nu. Han är basist så han yrar lite. Va? Så nu fattar jag ingenting. Ja, men det är inte så farligt för jag är jättetrött vid det här laget så det spelar inte så stor roll. Det var något som jag skulle fråga. Ja, just det. Nu är ni ju sån här total veteraner vad det gäller Vintergalan och så är ni så här total veteraner vad det gäller liksom så här musik i största allmänhet, liksom så här instrumentalister. Nå, jag har nu åtminstone sitter minst 20 gånger på Vintergalan sen, eller hur? Nej, jag är inte tillsammans, men i alla fall. Nej, men man har nu sitter lite här där. Och nu är det som jag har tänkt här nu lite här. Jag har tänkt för en gångs skull. Sen en sån grej också, vad är det här? Alltså, jag har studerat lite ert namn. Jag har lite så här namnfetish, att jag måste liksom få veta varför saker och ting är som det är. Och nu heter jag ju då Internal Jam. Är ni medvetna om att enligt ordboken så betyder det här inhemsk sylt? Nej, det kommer nog mera från att Magnus här inte är kompatibel med printrar. Va? Jo, det stod Internal Jam på printen när pappret fastnade. Jaha. För sen tänkte jag att okej, men jag tänkte så här när ni börjar spela så tänkte jag att okej, att vitsi, jag har varit dum jag, att de jammar ju de här pojkarna, att det är därför det heter liksom Internal Jam, sådär. Ja. För ser du, jag förstår inte det där sen jag, för det kan enare betyda så kan det betyda liksom inhemsk sylt. Eller så kan det betyda invändig sylt. Och inhemsk sylt, det är ju ganska självklart, det är liksom sylt gjort på typ jordtron, eller något annat finskt. Men invändig sylt, vad är det, någon järnsubstans eller vad? Alltså, äckel, tycker jag. Har ni någon förklaring, liksom? Det är bara det här med att printern fastnar. Nej, nu försöker vi jamma lite också, men inte. Lite försökte ni, sådär lite halv. Det var ju totalt, ni hade ingen sång heller den här gången. Varför i hela fridens namn då? Får man inga ha det när man jammar? Nu är det, jag tycker det. Ja, men. Förstår inte frågan, va? Han förstår inte frågan. En gång till. När man spelar så instrumentaliskt och jammar, så får man ha sång då också, eller valde ni bara helt kallt att inte ha det? Kanske trummisar ändå lite tröga än basister. Det kan nog hända, ja. Bra svar, hör du. Sen var det en annan grej, nu när ni nu var såna himla veteraner, ni? Fråga er det där som jag skulle fråga? Ja, jag gjorde det. Ja, okej. Okay. Bra. Nu är det så här, en viss grej som jag har funderat. Alltså, vad är nu liksom... Vem har skrivit det här? Jo. Nålåt. Ja, alltså vad är viktigare? Tonträffning eller rytm? Alltså det är en jättesvår fråga. Jag kan inte svara på den själv heller. Vad är viktigare? Tonträffning eller rytm? Rytm. Alltså jag tycker egentligen också faktiskt.
Jag vet inte varför, men jag tycker så. Vad tycker du? Jag håller med. Rytm. Ja, för rytm måste man ju ha, det är bara så. Ja. Men sen igen då, om man tänker så här då. Tonträffning eller text. Alltså jag menar, så här att man, jag till exempel är världens sämsta på att komma ihåg texter. Så jag måste alltid ha papper på scenen om jag ska sjunga någonting. Så är det inte så noga om man inte sjunger rätt, liksom bara man sjunger. Alltså om man inte sjunger rätt text, men man sjunger liksom rätt ton. Tonträffningen är definitivt viktigare än texten. Ja, just det. Så att man är lite så här som att Så ifall man inte kommer ihåg texten till Bä, vita lam. Ja, men jag förstår ganska snabbt sen när någon förklarar sig på ett bra sätt. Vad säger du nu? Du sjunger bra. För vad vill du att jag ska sjunga? Jag sjunger så gärna. Om det inte skulle ta så länge för dig allting, kom in med ett förslag om du inte kan liksom sådär tala för dig sen. Ja. Mormors lilla kråka. Mormors lilla kråka skulle ut och åka in så att ingen hade någon som körde. Mormors lilla kråka skulle ut och åka, ingen hade någon som körde. Och en slag dit, och en slag dit, och en slag ner i diken. Och en slag dit, och en slag dit, och en slag ner i diken. Alltså på basen av era klappningar här nu då ska jag konstatera att rytm har ni ju då inte i alla fall. Annars är det kiva bandy, men att, nej, ni är riktigt duktiga. Ja. Nu tycker det känns som jag ska prata allt för länge om mycket igen. Har ni pojkar? Med hårena? Är du färdig, ni? Ja, ja, men alltså för att spela. Ja, jag menar det. Nej, men vad sjuttsingen? Jag pratar lite till med pojkarna om det. Vilken häftig slips du har. Varför har du en fiol när du inte spelar alls det? Jag har det i min födelsedagsära. Har du födelsedag idag? Jo visst. Grattis. Varför har du fortfarande tarja på ditt högra bröst? Det måste vi göra något. Du måste ha en ny lapp. Här ser du. Och här kommer mera. Men de här är inte så bra. Det är Pocahontas och Tanja Karpela. Det är nog ingenting som du vill vara, det tror jag. Nej. Han valde Lucia. Det var ju lämpligt. Himla bra. Nå, Christian, är du färdig nu då? Jag är färdig med de andra. Nej. Okej. Nu ska vi se här. Hej, förresten, ni som är sån här. Nu upprepar jag mig själv här jättemånga gånger, men veteraner. Den är lite löst den nästa gång. Så här, ni får ju alltid nästan i alla fall, så här, publiken med er. Vad är det ni gör då? Försöka själv se glad ut och liksom så att man försöker på det viset rycka med publiken när de ser på en som gör själv lite sådär igång liksom. Tjuff liksom. Ja. För att alltså, många kör ju med det här liksom där klapp. Men sen är det alltid bara här. Vad är det nu för gnäll här? Ja, okej. Okay. Nåja, men för jag menar, har ni några så här magiska ord som man ska säga åt publiken för att de liksom bara såhär... Nej, det har ni inte. Det har ni inte. Nej, okej. Okay. Men det kan jag leva med att ni inte har. Så det är helt okej. Okay. Nå, Christian, nu ska du inte visa fingret där inte. Är du färdig nu? Nej, jag vet det.